videokattis. Ja, då var det dags igen då. På torsdag så smäller det. Ja. Jag kanske ska ta och presentera mig. Mitt namn är Greger von Hartwig. Ja, jag kostar 495 kronor kilo. Ja, fast i den här grytan så trängs både Kreti och Peti. För de som har köpt oss, de är lite snåla. Ja visst, de ska imponera och blanda. Ni kanske förstår vad jag menar. Hurdudu. Jag heter Schistman, va? Och jag kommer långt bort ifrån, va? Jag var och snackade med några polare, va? Och jag kan inte hitta mina mamma och familjen och brorsarna och kusinerna. Vad har du sett dem här? Ja, fy för den leder. Du menar den turkiska bärstöftpaketet? Ja, precis. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Nej, det har jag inte sett alls. Jag vet inte vad det är. De brukar sortera bort skiten. Hörru du, jag har faktiskt läst på era turkar kommer hit och snor våra jobb. Vad menar du? Hit kommer man till ett land, va? Och så vad händer, man blir satt i frushuset i Årsta i flera år och så kommer man ut och då blir man delast utsågen. Ja, det där var ju inte så dumt det där. Jaha, nu sätter de på sexan. Nu börjar jag dra ihop så här med dill och salt och allt. Vi kanske ska börja ställa oss upp i kön. Hoppas verkligen nu att vi inte äter upp oss helt. Nej. Kanske man kan bli hummer i nästa liv, man vet ju. Hummer? Vad pratar du om? Den ställer i kön. Ja, men jag vill inte vara först, dumhuvud. Jag vill inte vara först. Ja. En del skämt tål inte att upprepas allt för ofta och en del sketcher ska man inte driva ut i absurdum. Nej. Som ni säkert har listat ut så kommer alltså det här programmet handla om kräftskivor. Men innan dess vi fortsätter så ska vi ta och läsa ett brev. Hej videograttis. Ja, här i Norge ser vi också på DR. Jag är på fast plats föran TV:n söndagar klockan 7:30. Jag heter Ann-Katrin Ås och kommer från Tönsberg som är Norges äldsta by. Jag vill gratulera Carl Lundvall från Skärhamn som jag träffade i Danmark sommaren 1985. Dagen är den 19 augusti och han fyller 19 år. Hipp hipp, hurra! Och det vill vara väldigt fint om han skulle kunna få höra någonting med Lionel Richie. Hej då, kram från Ann-Karin Ås Tönsberg i Norge. Richie, jag vill köpa små. Ja, visst. Somebody turn on the lights. We're gonna have a party. It's not-
right back. Hej video, grattis! Jag vill gratulera min jätterara pojkvän Teddy Strindefjord som fyller 22 år. Och genom att vi också har gått på buggkurs så kan väl du vara snäll och spela någon passande bit. Kram Lotta. Och Lotta undrar också inför kräftpremiären på torsdag. Hur ska man starta upp en kräftskiva så den blir verkligen lyckad? Och här ska nu lillebror Olsson ge ett par olika exempel på olika kräftskivor! Videon! Videon! Tjena Olsson Brothers. Jag vill gratta min före detta flickvän Mia Karlsson i Motala som fyller 21 år den 12 augusti. Hälsningar från Janne A i Motala. Hej bröderna Olsson. Larmet går. Marie fyller 18 år. När hon bilen rattar står vi där och skrattar. Önskar Sune. Filmen, videon, skivan och fanklubben. Ja, de här två brevskrivarna, de vill också reda på hur ska man egentligen vara klädd när man har en kräftskiva. Jo, bröderna Olssons tips är att man ska ha en liten löjlig hatt och en stor haklapp, vilket nu lillebror Olsson kommer att visa. Hej, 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 hej. Nos nachos burritos de colle. Ay, nay, le, le, mol, el perri. Vad är det här? Vadå? Ja, men vad har du, vad jäsiken har du på dig för någonting? Ja, men du läste ju, du ska ha en löjlig hatt och en haklapp. Ja, men det här är ju, det här är ju det. Du är ju klädd för en grisfest, inte för en kräftskiva. Va? Om det låg under mig. Ladies and gentlemen, live directly from Studio 11, video congratulations starring the Olsson Brothers! God afton, god afton och hjärtligt välkomna ska ni vara till ännu ett program i serien Video Gratis! Oj, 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 det var bra, det var bra att fundera på. Innan vi börjar så skulle jag be att tacka vår skripta för en underbar natt. Oj, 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 oj. Ja, ja, vi ska ta och börja med lite brev som vi har fått till det här programmet. Kära bröderna, ursäkta om jag vet inte ert namn. Ja, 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 jag skulle hemskt gärna vilja fira Macke Andersson som är världens gulligaste kille. Det är tredje gången jag skriver. Hoppas på tur, Anneli Ståhl! Tack så mycket, tack så mycket. Ja, ja. Okej, okay, lillebror? Ja, och, men innan vi går på det andra brevet så ska vi berätta om en kul grej som händer när vi gick hit.
Vi gick in på en bar och beställde en Manhattan. Men vad tror ni bartenden sa? Tyvärr grabbar, hela Manhattan ryms inte i denna bar. Right on. Ja, då går vi på andra brevet. Jag vill gärna fira min härliga och alltigenom bussiga kompis Yvonne Ström i Nyköping som fyller år den 23 augusti. Hon vill helst höra något gammalt heligt i 60-talssväng. Jag som hälsar är Eva i Nyköping. Och innan vi går vidare kommer först en commercial. Give me savage love. Love me, ooh, love me, ooh. I'm in highest gear. Love me, ooh, love me, ooh. Sigh into my ear. Be like a tiger and not a turtle dove. No, how the love will do. But your savage love, when we're meeting, my heart's beating like a jungle drum. Come and hear me, never spare me. Love me till I'm numb. Love me, ooh, love me, ooh, don't you hold on my hand. Love me, ooh, love me, ooh, that's what I need in my hand. Love me, ooh, love me, ooh, not a word of silken gloves. Hold me like never before, give me savage love. When we're meeting, my heart's beating like a jungle drum. Come and dear me, never spare me, love me till I'm numb. Love me, oh, don't you hold on my hand. Love me, oh, that's what I had in my hand. Love me, oh, not with a silken glove. Hold me like never before, give me savage love. Hold me like never before, give me savage love. Hej alla barn och alla föräldrar. Hej allesammans. I den första skoldagen i år. Först vill jag be lilla Malcolm att komma fram hit. Och gärna ta där. Ställ kattgräset där i fönstret. Det var väl roligt att se att det vi har sått har växt upp, barn. Kan Malcolm vänta lite? Kan Malcolm ställa sig här? Titta hit alla barn. Man drar lite här och lite där. Så släpper man. Och då blir det så här som spiral alltså. Hoho, Malcolm, det är samma på precis varje gris. Nu ska vi ha matte. Hur många är det här barn? Två. Ja just det. Ein Wurst. Zweiwurst. Dreiwurst. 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 Ja. Vad är det med för det va? Ja, det är så här va, att igår så var jag igår. Igår så var jag ute och sprang i skogen och då hörde jag ena granen säga till den andra granen. Vänta, det kommer nu, det kommer nu. Sluta tala mig i grenen. Ja, vi går vidare med ett brev. Vi vill fira Mia, Irre, Agge, Grumpa och Bella. Det fyller alla år vilken dag som helst. Så vi tänkte fira alla i en smäll. Och var nu riktigt snäll. Ja, se nu till att detta kommer med. Annars så blir vi sned. Hipp, hipp, hurra, Nancy och Karina. Oh, hey, hello. Jag vill gratta min kompis som fyller byxmyndig den 29 augusti. Hon heter Katarina Karlsson och bor i Mönsterås. Visa en video med snygga killar så blir hon salig. Och jag som grattar heter Sofie. Och nu mina damer och herrar, lillebror. Ja, lillebror. Ja, vi skulle komma ett skämt här. Det var ju du som skulle komma. Ja, man kommer.
Jag har inga repliker. Kan du stänga av skattmaskinen nu? Skatten är där. Fan, jag har inga repliker kvar. Roligt. Alla, vi har inga repliker kvar heller från goda grannar. Kan ni gå ner i svart? Svart så länge, så får vi snacka om det här. Vad är det här? Vad ska vi göra? Jag har inga repliker kvar. Jag vet inte vad ska vi göra. Panik! Okej, nu kan ni gå upp. Hej och välkomna ska ni vara till videohjälpen. Ni tittare ska hjälpa oss med att skicka in lite bidrag. Manus, roliga idéer, uppslag, lite vitsar, lite roliga historier och komediserier och sånt där. Ni kan skicka in det till oss bara. Eller också kan ni ringa in och telefonnumret kommer här 000-587-5351. Och medan ni håller på och knåpar och knepar så kommer här ett meddelande. Baby, it's a dream come true. Walking right alongside of you. Wish I could tell you how much I care. But I only have the nerve to stare. Efter den där grejen, Paul Crack kanske. Nu har vi fått in det första samtalet. Hallå, ja? Oh, hallå. Ja, hej. Jag skulle vilja lämna ett kuligt förslag här. Välkommen. Jo, jag skulle vilja se lillebror Olsson i någonting upphetsande. Oj. Helst i svartvitt. Ja, då kommer det någonting upphetsande här med lillebror. Vill ni ha det otrevligt? Så gärna för mig. Nej, jag vill inte ha det otrevligt. Nej, absolut inte. Inte det? Nej, jag vill ha det trevligt. Herr Pettersson har inte haft tid att öppna böckerna till idag. Olsson. Inte Pettersson, Olsson. Jaså? Nej.
Jag heter faktiskt inte Pettersson. Jag ska vara snäll. Jag ska ge Pettersson tillfälle till eftertanke. Jo, men det är Olsson. Olsson är det. Kan inte herr Jan-Erik Wigren tala svenska? Jo. Exempel? Ja, det. Jag heter ju inte Wigren, till exempel. Jaså? Tråkigt att tvingas bestraffa en elev för detta kriminella förfaringssätt. Jag ska tala med rektor. Vi får nog en hel del med varandra att göra. Herr Jan-Erik Wigren. Jag hittar inte klar. Magistern! Ja, men magistern, magistern! Ja, men jag måste ju... Magistern! Lugna ner dig, Jan-Erik. Lugna ner mig, Jan-Erik! Hur ska jag kunna lugna ner mig? Kalla mig för Jan-Erik Wigren! Heter inte Wigren, inte Pettersson, det heter Olsson! Lillebror Olsson, tittar ni aldrig på TV eller är det Ja, efter det nya inslaget är vi tillbaka. Och oj, vad det rasar in med förslag och samtal. Ja, vi ska titta på en skylt här. Vi får se vad vi har fått in hittills här. Roliga vitsar, 45 000 stycken. Det är inte illa det. Nya komedimanus, typ Barnjournalen, 3 stycken. Skamliga förslag, 33. Ja, det är bra tjejer. Och chadden vitsar, 4 miljoner. Fortsätt att skicka in det här, båda gott. Ja, vi går vidare med ett brev. Hejsan, jag skulle vilja gratta en tjej som heter Katta. Men så vill hon inte heta, så vi får sluta henne reta. Katarina heter Hessemyr efternamn och kommer från Ljungsbo i Linköping. Gratta gör hennes omöjliga kompis och sambo Petra Salin med samma adress. Ha en bra dag. Ja, fira min syster Ulla Hill, fast hon säkert inte vill komma med bild med bara lår, men hon blir ju ändå 30 år. Grattis, grattis, säger Helene med familj. Ulla fyller år den 26 augusti och de vill gärna se båda två här. En kassett med Living in a box. Put it in, lillebror, put it in. Living in a box, yeah. Everybody, every day tries to
Nej, kanske inte var det direkt så här man ska säga. Kanske inte direkt så där man riktigt... Nej, sån här kvalitet, det är ju... det är ingenting att hålla på med i sån här program. Det är väl nog det sämsta vi har haft. Ja, det måste man ju säga. Alltså, kvaliteten på de här banden, det är inte... Titta, det går ju bara... Det är bara... Ja, visst alltså. Hade vi haft grabbarna här hade vi sagt... Då hade vi sagt det till och med ingen här banden. Hi there. Hello. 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 So, tell me, Connor, what do you think of our video then? Great. Oh, it was God, great. God. Yes, it was great. A good video, isn't it? Yes, yes. It was really. I think. Can we have our video back? Can we have our video back? Yeah, of course. Sure. Thank you. Yeah. Really nice to see you. Yeah, the same to you. Same to you. Nice to see you too. If you have a new video, take it with you. And then... Lägg in något nytt. Ah, kolla! Oj! Vilken pryl. Ja, det är inte mycket man får för en krona nu för tiden. Jag är besviken som vanligt. Kolla! Åh! Det är ju en sån där! Vad vet du, stoppa i! Ska vi se, jaha! Är redan slut! Ja, det... Man får inte mycket för en krona nu för tiden! Det var bra. Som sagt, man får inte mycket för en krona nu för tiden. Inte. Nej, nej. Nej. Vi går vidare med några brev. Vidare? Hej video, grattis! Fira världens bästa pappa när han fyller år, den 23 augusti. Han blir 42 år ung. Hälsningar Ulla, Anna, Andreas och Annika. Och på söndag fyller mor min 55, då vill jag gärna vara en av dem som får hylla min mor som i Hjällby bor. Med ett kort på denna sköna firas byns bästa böna. Ja, tack för den lilla tipsen. Ja, tack. Vi fortsätter. Hej, vi vill gratulera vår goda kompis Maria Ahlberg från Bengtsfors som fyller 19 den 26 augusti. Vi som gratulerar heter Jessica och Ann-Marie. Yeah. På med skrattmaskinen. Ja, då ska vi se. Ja, då har vi fått telefonsamtal här. Nu ska vi se här. Ja. Hej, det är jag igen. Jag har ett nytt kuligt förslag. Jaha. Jag skulle vilja se lite striptease. Ha? Ja. Ja, men det ska vi ta och ordna lite striptease! Jag vill inte se den där kärringen. Jag vill se lillebror och storebror och strippa. Jag kan inte hjälpa dig.
Where shall I kiss? What shall I say? How shall I act to make you linger? Shall I give up in tears? Or is there a light? Show me my mark and show me where I stand. Produced by Ulf Malmros for Video Congratulations! Per Jansson. Åh, det är en sån där dans. Ja. Oj, oj, oj. Du ser, jag hittar några ingrepp. Ja, där kan man hålla. Det är allt man får för en krona nu för tiden. Du, det var inte mycket. Hör du, det var mera förr. Skrattar du åt? Ja, och ja. Men, ja. Det är kul. Ja, men det är tack direkt. Du tar sett på dem. Ja, vi har nu fått en liten hälsning, en liten special request ifrån en tittare som via satellit vill se någonting ifrån Montreux, och det tänkte vi uppfylla då. Två figurer som vi alla känner igen fast ja. inte jaha, finns. Då är vi framme vid höjdpunkten i videograttisprogrammet. Ja. Musik, tack. Var man än finns och vill sjunga en bit, sänder man ut den med en satellit. Video grattis har stått först i kö för att få denna sång från Montreux. Så vi hurrar för detta program som äntligen nu har fått fram höjden av kvalitet, därför att vi är med. Det kan man kalla för slam. Vi
bor i Schweiz vid en jättestor sjö. Runt om är bergen helt täckta av snö. Av en ren händelse vi kommit hit lika bra då vi sjunger en bit. Video grattis och sålt detta frö. Att vi sjunger hem från Montreux. Över en satellit ända från hit till dit. Därmed vi säger adjö. Video grattis och sålt detta frö. Att vi sjunger hem från Montreux. Över en satellit ända från hit till dit. Därmed vi säger adjö. Adjö. Ja. Ja, nu är det nämligen så här att vi har fått en önskan ifrån en tittare som vill se lillebror mig här läsa lite brev. Och då ska breven kommenteras av Ankan Palmström och Lasse Kink. Men ja, vi visserligen försöker vi göra vad vi kan, men vi kan ju inte begära allt av oss, eller hur? Det kan ni... Välkomna hit till isstudion och kvällens match i brevläsning Stockholm Envelopen, som vi kallar den här tävlingen. Och vi ser till höger lillebror som ska tävla förstås då med storebror på den andra sidan. Och vad säger du om det här, Ankan? Ja, det är spännande och det är fantastiskt att se de här två gamla proggsen kunna klara av den här brevläsningen så pass bra. Men de är nervösa. Och brist på internationell rutin, men vi får se hur det går. Ja, vi får göra det nu när starten ska gå. Och där går starten! Jag tycker att det är lite fummel med öppningen, med att ta upp kuverten. Men vad händer? Hej, videograttis! Vi vill gratta vår kompis Fredrik Adolfsson. Även kallad jätten som fyller 16 den 23. Ja, men det är härligt att höra honom. Jag håller ihop. Och vi önskar även lycka till med tjejerna. Och då hälsar vi Stina, kompisarna igen i Västervik. Nu ska vi se då när vi går in på andra varvet. Ja, men det är ett fantastiskt slutsport då här av lillebror. Vi måste sättas definitivt storbror under press. Det ser vi. Ja, det är bra början. Tjena bröderna Olsson. Ni skulle vara jätteskyhysta om ni ville fira våra farsan när han fyller 47 den 26 augusti. Jag ser lite ostadigt. Han skulle bli jätteglad om ni ville visa något stort fränt. Vi som firar heter Jessica, Daniel, ja, Tone. Vi har hört och sett bättre. Katrin, Mikael, Ida på... Stamgatan 5 i Gislaved. Ja, hygglig spurt får vi kalla det där för i alla fall. Det är inte det sämsta vi har sett i alla fall. Men han stakar sig för mycket. Ja, jag var ju lite förvånad på slutet att han överhuvudtaget kom i mål. Det verkar som trots allt åren går lite för storebror. Ja. Det är ju en imponerande uppvisning där mot lillebror. Vi ger storebror ett brymt kort. Ja, och skickar över honom till vykortet i fortsättningen tycker jag. Ja, nu är det paus och vi ska tillbaka till studion för lite pausmusik. We'll be right back.
next is better than a knock on the back. When you get to that, there's your blue train running on a cuckoo track. You're too black, too lazy to dig all the facts. What it is, y'all? We need a new plan of attack. Everybody jam! We got the knack. Let's party, y'all! Let's party, y'all! 'Cause a kiss on the lips is better than a knock on the back. Now everybody say it. Osedd föremål, två knogar vänster. Mot föremålet, snarast! Det kostar en krona, har vi råd? Ja. Ha den här! Ja. Aj! Stopp! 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 Är det allt man får för en krona? Va? Har du sett? Det var allt man fick! Jag blir tokig! Vad skrattar du åt? Det är inte så kul. Jag har faktiskt en handgranat i fickan här. Nej, jag har glömt sprinten. Ah! Kolla där, en grej. Åh, det är en sån där. Du, Becquerel, det kostar en krona. Har du det? Ja, vänta lite. Vänta. Tack, du är snäll. Ska vi se. Ja, där. Där stoppar vi. Där. Nej! Slut! Är det vad man får för en krona? Ha? Hej, hej. Hemskt mycket hej. Ha? Pinsam! Nu blir jag jävligt lagd. Ja, som ni ser, man får inte så mycket för pengarna. Precis. Men vi har fått rätt mycket av er i alla fall. Men... vi tackar för oss ikväll. Vi syns nästa vecka. God natt.